Det var i julas som barnläkaren häktades. Sedan dess har listan över misstänkta brott vuxit rejält. Idag begärde åklagaren att häktningstiden skulle förlängas ytterligare eftersom ännu fler brottsmisstankar tillkommit. Det är en väldigt omfattande utredning. Det är fråga om många målsägande, många vittnen som ska höras. En hel del skriftlig bevisning som ska gås igenom och analyseras. Och också många förhör med den misstänkta. Totalt handlar det nu om ett 70-tal brott som ligger till grund för häktningen. Enligt åklagaren finns offren spridda runt om i landet. Det handlar bland annat om sexuella övergrepp, barnpornografibrott och grovt utnyttjande av barn för sexuell posering. Brott som begåtts både i rollen som läkare och utanför arbetstid. Åklagaren utesluter inte att härvan kan fortsätta att växa. Det har ju tillkommit nya brottsmisstankar kontinuerligt och jag utesluter inte att det kommer komma ytterligare misstankar. Men vi börjar närma oss slutet.